Ja, en riktig party i IFK:s omklädningsrum. Vi går ut här. Lite lugn analys med Erik Ågren som faktiskt blev poängräddare med sitt 3-3 mål i 83 minuten. Ska jag berätta själv först om målet där som sköt upp IFK lite? Ja, i vänsterläge så var jag rakad dit den i bortre burgaveln efter isen. Jag hade haft ett läge precis innan som jag spelade Jonas. Kvitt att ta ett hjärnsläpp och spela Jonas. Men, ja, jag minns jag det. Jag tänkte att det var nervöst då sådär när det märkte att... Ja, jag vet inte. Totalt hjärtat fick jag. Men sen bestämde jag mig nu för när jag fick läget och nu ska jag sätta det. Så jag har tränat på att åka väldigt så raka dit om vi bort. Det är Magnus som har pratat. Det ser ut som du sköt i skäret som Jonas Claesson brukade göra på sin tid. Så att målvakten liksom märkte inte när du sköt riktigt. Nej, vi har rakat dit. Men han var nog inte riktigt med på det. Han trodde nog jag skulle skjuta. Det var skönt att se den gå in. Du har gjort många mål i år. Jag vet inte vad det är, 32 eller något sådär. Var det här, är det här, och du har gjort mål tidigare i karriären också. Är det här ditt livsviktigaste mål, tycker du? Nej, det vet jag inte. Det, är inte det här det känns inte som det är mitt mål som gör att vi går upp. Utan det är, vi gör det som lag. Och att Nässjö vinner och griper borta, det är helt otroligt. Ja, men jag hade det på känn, men många andra hade inte det. Men jag ringde Patrik Styrbjörn och hörde att de var taggade och sådär. Nej, jo. Vi har ju haft jättesvårt för Nässjö. Griper spel och liknande som vi gör för spelet, så visst visste man att det skulle bli en tuff match, så, men man trodde aldrig att de skulle ta 2 poäng i Trollhättan, det trodde man inte. Ja, och du har en historia, så du åkte ur Elitserien, men åkte ur 2 år i rad, 2009 och 2010 ja. Kan man säga, med IFK först och sen Katrineholm. Ja. Du är ju den som... Vad säger du om det här laget i chanser i Elitserien? Så här, stannar du först och främst eller kommer du följa med laget? Nej, absolut. Jag stannar. Jag har inte år kvar, så det kontraktet ska jag fullföra. Om man jämför med det laget vi hade i Katrineholm så är det här mycket, mycket bättre. Sorry. Sen om vi får krydda det med några spelare till så kommer det bli riktigt bra. Det tror jag. En nyckel tror jag är att behålla Magnus som tränare som har lagt upp alla riktlinjer egentligen för hur vi ska spela. Ja, varför jag går runt och frågar här. Vad är förklaringarna? Jag hade 20... Öster i Allsvenskan 2013. Hampus Nilsson. Har du några frågor till Erik? Magnus! Är det hög stämning som du märker? Vart var vi? Vi pratade om orsaker till att ni går upp. Nej, det är, vi har haft jättetydliga roller. Och alla har följt dem till punkt och pricka. Och de blir bra. Alla vet vad som händer när vi spelar för mål. Det är det som är nyckeln. Vad tror du om de här gamla? För det verkar som ni i den yngre gardet verkar fortsätta allihop. Och sen handlar det om de äldre. Manneberg, Hörlén, Eriksson, Spångberg. Hur känns det? Kommer de följa med er? Ja, jag vet inte. Det känns ju som att de har tyckt att det har varit jätteroligt i år. Så det är en nyckel att få med dem. Ja. Absolut. Ja, jag förstår att du vill gå och äta pizza med kompisar. Vi ses, vi får prata mer om det här. Men grattis till Elitserieplatsen. Nice.